Yo, what's up? And welcome back to another video. Och idag är Signe med! Yay! För er som är hardcore fans vet ju att vi har gjort videos tillsammans. Ni som har följt kanalen länge. Är det bara hardcore fans som vet det? Men vi gjorde, jag menar när vi gjorde våran sister tag. Ja. Det var ju länge sedan. Mm. De flesta känner ju. Det var länge sedan. Ja, det är det jag menar. Men ni har ju sett Signe i vloggar. Hon har ju varit med ganska mycket. Ja. Yeah. Yeah. She famous already. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday, you'll find me in the club. Idag så ska vi göra en till testa godisvideo. Jag är skittaggad. Jag har gjort 3 såna här videos på min kanal tidigare. Ja, och jag är så avundsjuk, för jag har alltid också velat testa dem. Särskilt när det har varit såna här godisar som man typ har sett på film så här, typ, ja. Som de äter i alla amerikanska tv-serier som man har sett. Så nu ska vi alltså göra och testa. Jag har med mig 6 eller 7 sorter. Och en av dem är en sån här grej som jag tror kommer vara äcklig. Mm. Som många säkert har sett i serier eller filmer. Och det är såna flera här, av dem är äckliga. Det är såna här snowballs. Och det är som en mums. Det är som en svampigt. Ja, det är väldigt svampigt. Jag tänker, det är väldigt gammal den här är. Varför har du inte kollat det? Nej. Men ska vi testa de här som ser ut som... Ja, Mentos. Mentos. Ställ upp mitt kaffe. Ja. Nu är det dags. Let's do this. Det här är alltså Sweet Tarts. Sweet Tarts. Wonka. Sweet Tarts. Ja, det här som är Willy Wonka. Willy Wonka. Konstigt att det är Willy Wonka och inte choklad. Men det kanske är choklad. Jag vet ju inte. Få upp. Bra. Nej, men det är så här. Ew, jag tycker inte. Nej, är det så pulvergodis typ? Varsågod, du får den första. Tror du att det är skillnad på smaken? Ja. Jag vill ha en blå. Jag tror att det här är grape. Men det är grape kan jag göra ganska gott. Eller är det här grape? Jag vet inte. Det här är citron. Det här kommer i smaken. Luktar någonting som jag känner igen. Nej, det är grape. Det är grape. Det här är garra citron så den kommer smaka surt som det är. Medel. Nu kör vi. Ska man tugga dem? Ja. Verkar som pest. Välkom. Godis halsband. Mm, ja. Gör det smaka min i alla fall. Mm, min också. Mm. Den smakar som någon av de där godisarsfam. Och den var sur alltså. Jag smakar. Ja, vad fan sur den här också. Mm. Den var konstig. Om du hör lite skånska i bakgrunden så är det Signes fru Maja som också vill äta lite. Jättebra för sig. Nej, vad här? Vad får den av 1 av 5? Först smakade den sött och sen var det skitsur. Mm. Ja, 1 av 5 alltså. Jag tycker inte om sådana här så pulvriga. Nej. Bra då. Men jag sa att du skulle tagit en blå. Den var inte sagt också god. Finns inte lärna fram. Den var skitgod. Ja, men det var så god. 5 av 5. Nej. Det är god. Nej. Ha? Nej. Jo. 2 av 5 av mig i alla fall. Fick den 2? 2 av 5. Har du ändrat dig? Men den var inte jätteäcklig. Men den var ju inte, jag skulle inte snabbt. Okej, jag säger också 2. Okej. Okay. Det kommer säkert finnas någon värre här. Det här är den candy corn. Den känner jag igen. Den här känner jag också igen från filmer. Mm. För det här brukar man äta på Halloween. Det här är en Halloween godis. Det gör de. Du brukar lägga i skålar. Ser ut som vägkoner. Ja, exakt som vägkoner. Bra, Signe. Där har vi den inte. Varför ska du ha den där? Håll in den där. Det är bara, ja, lägg den. Här den. Där. Okej. Okay. 1, 2, 3. Nej! Och fy! Fy fan! Jag trodde det var gelégodis. Vad är det för något? Vad är det? Nej. Det blir som en så här. Det blir som en smet i munnen. Jag trodde det skulle vara så skönt. Jag trodde det var hårt. Jag trodde det var hårt. Nej. Det här var värre. Det här var riktigt äckligt. Det smakade också som typ någon sån här dåligt påskgodis typ. Fylla hon. Maja gillar. Maja sitter där och bara smygat och tycker om. Det här var äckligt. Det här kan du inte tycka var gott. Nej, det här. Nej, tyckte hon inte. Nej. Nej, det där. Noll poäng. Okej, nu ska vi testa mini donuts powder. Det här hoppas jag är goda, för det är jag lite peppad på. Förutom att det är lite på mig. Det är ju lite äckligt att de har skickats hit. De här gjorde 10.07. När vet vi inte. Jag kan inte svämma. Oh, ja. Kan man hålla på att riva den här gardinen. Okej, nej, det ser ut som en vanlig bubble. Let's do it. Living on the edge. Mm. Är det florsocker där som är på? Ja. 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 Luktar munk. Oh. Ja, okej. Okay. 1, 2, 3. Tjurstadsmyten.
Torr som fan alltså. Den smakar ju donut, den smakar torr. Donut. Den smular sig. Men det smakar inte något. Vad äter jag ännu mer? Den där. Ja, men det smakar ju donut. Mm. Bara torr donut. Ska de vara så här? Är de så här? Men de bara... Nej, nej, jag skojar. Nej, jag tror att de ska vara så här med såna här pudrade donuts som man ser på filmer och sånt. Mm. Tror du de är så här? I torra? Nej. Nej. Nej, det kan inte vara meningen. Så som poliser äter. Ja. Nej, de måste ju vara krämiga. Mm, det känns som att många donuts i USA är med fyllning i. Är de det? Ja, det tror jag. Det är ganska vanligt. Mm. Att det är typ som du vet, de här vita med randiga. Mm. Mm. Nej, nej. Fast det var inte... Det var inte äckligt. Nej, det var torr. Man får två. Mm. Två poäng. Mm. Okej, okay, next up. Strawberry Dream Bite. De ser ut som 88 glassar. Ja, det gör de verkligen. Fast rosa. Mm. Det ska alltså vara små kulor som ska smaka. Delicious strawberry shortcake flavored in each bite. Är det kulor? Ja, det är såna här. Tror du att det var glassar? Nej, men jag trodde det var som plakat. Nej, jag tror att det är kulor. Kulor! Alltså, det där ser inte gott. Det här blir gott för oss. Det ser ut som hundmat. Oh, luktar i påsen. Nej, men vad fan. Varför luktar igen? Ja, varsågod. Och du typ... Nej, vet du vad det här... Det luktar lite surt, men det luktar såna här remmar. Typ. Ja, här, det är bra. Okej. Okay. Okay. Ett, två, tre. Åh, fy fan! Men vad fan är det här? Nej! Men gud vad äckligt! På mitt kaffe. Nej! Åh, fy fan! Men vad fan, usch! Käkar de det här? Alla vattnet! Och kvällningar. Ja, det här var fan kvällningsvarning. Alltså det här... Vad är, vad smakar det som? Eller vad, va? Jag kan inte se paketet eller? Det är som en slags... jag kan inte förklara det. Som en liten klump lera. Ja. Oh. Som smakar... Huvudvärk typ. Alltså... Det där är nog det äckligaste jag har sett av alla... De ser också äckliga ut. Aj. Det är äckliga i alla fall. Ser ut som små hudfärger. Kulor. Riktigt äckligt. Kalopa. Ja. Nej. Noll poäng. Minus poäng. Minus poäng på den alltså. Fy. Men nu tycker jag vi tar Gummy Krabby Patties Colors Candy. Sen snabbt. Det är Svampbobs... Gummy Krabby Patties Colors Candy. Exakt. Yeah. Där har ni det. Det är som såna hamburgare. Det finns flera olika. Titta hörni! De var jättegoda, jag älskade dem när jag var liten. Så här ser de ut, det är som små hamburgare. Det finns gröna, blå, rosa, lila. Det kanske står på förpackningen. Ja, det är olika okay. Smaker. Cherry, grape, blue raspberry, green apple. Och så har de behövt skriva ut artificially flavored. Ja. Som att man skulle inbilla sig att det var äkta köttfärg. Jag tar en blå, jag tar blue raspberry. Okej, jag tar grape. Jaha. Oj. Jag får inte upp min. Jo. Hej. Nej. Ska jag prova? Jag ska släcka. And you know we don't give a fuck. It's not your birthday. You'll find me in the club. Oj. Ska vi äta det som en hamburgare? Vi ska äta allt. På en gång. Bara såhär. Eller? Ja, tänker jag. Okej. Okay. Det blir kul. Ett. Två. Tre. Nej. Smaka fin. Två. Smaka fin. Också svår. Smakar en artificially flavored. Ja, verkligen. Det här är inte the real deal. En. Mm. Och det här är säkert sån godis som jag skulle kunna äta om det var. Men jag har riktigt jävla godis igen. Men var det inte dålig eftersmak på din? Det är eftersmaken som är två. Jag måste prova en grön också. Mm. Jag får ju inte upp dem. Jag vet inte hur jag gör. Men vi kan dela. Mm. Jag kan ta locket. Okej. Okay. Gud, de här, alla de här tre. Ja. Ja. Det här var bättre. Ja, locket var ganska tråkigt. Den gröna godare. Ja.
En grape i alla fall. Inte många. Ja, nej. Två också. Två här. Mm. Här har vi någonting. Den är jag lite peppad på. Oreo brownie cream filled. Så den ska alltså vara... Nej. Jag har hoppat den här. Jag ska inte äta hela. Men. Nej, men en bit. Men den luktar gott, tycker jag luktar. Den luktar som brownie. Okej. Okay. Ett, två, tre. Alltså, är det jag som är förkyld nu? Jag känner inte så mycket smak. Den smakar inte så mycket. Nej. Och den var ju inte den konsistens som brownie. Det var ju som pepparkaksdeg. Eller cookie dough. Ja. Är det cookie dough? Den är ganska seg. Mm, den smakar ju som... Alltså, just konsistensen är som det. Cookie dough. Men det är ju... Oreos är ju cookies liksom. Så de har väl gjort en deg av Oreos. Och så har de... Det är det. Så är det. Tur att det finns ett geni bakom kameran. Men smakar ju inte Oreos. Alltså det smakar väldigt lite. Mm, ja det gör. Jag tror att det ser ut som att det ska smaka jättemycket choklad, men det gör ju inte det. Alltså men inte äcklig. Nej. Men jag kan få en tre. Ja. Men det var inte så, det var inte så att man bara, ja vad mycket smak. Nej men det är ju för att jag blev lite besviken, för det såg ut som att det skulle vara mer choklad. Ingen riktig smaksensation, men det var ju absolut inte äcklig. Nu har vi mer Oreo. Antonija, generationen som tittar på dig. Ja. Har de sett på busungarna? Nej. I alla fall där äter de såna där... Jag försökte kolla på den. På nu. Ja, jaha. Men... Jag såg den ju dubbad också. Jag vet. På svenska. Och så sa de såhär, alf. Ja, då är det. Det var kul. Men nu ska vi i alla fall lära såna här små kulor igen. Just cookies det. Cookies and cream kulor. Det är samma grej fast... Nej. Det här ser ju ut som Harlo. Det ser ju ut som bajskulor. Små bajskulor. Men de här ska ju vara Oreo. Ja, det skulle ju de där brownien också vara. Likadant som de röda typ. Har du inte haft? Nej, man blir inte jättesugen alltså. Jag tar en stor. Jag tar en liten. De är ju de är lika stora. Okej. Ett, två, tre. Det var inte lika äcklig, men det är fortfarande äcklig konsistens. Ja. Oh. Nej. Nej, alltså jag fått den till USA, men jag tycker att det smakar liksom inte så mycket. Nej. Det är alltså godis alltså. Att jag kan inte se mig framför mig. Hur någon såhär köper en sån här och sätter sig och äter på en bio. Ja, men det gör de. Mm. Det är bra godis i Sverige. Ja, verkligen. Appreciate. Nu, hörni. The grand finale. Snowballs. Okej. Okay. De här kommer ju vara äckliga. Jag kommer inte att röra det inte. En kaka under. Oj. Jag vågar inte pilla. Den visar hur det ser ut och hur den ser ut under också. Så ser det alltså ut. Och under. Ew. Den har slags kakbotten. Boop boop. Åh. Oh. Den är jättesvarig. Det känns som att man... Jag vill känna. Det känns som att klämma på typ en bebismat. Ew. Åh, det är jättesvarig. Så jävla äckligt. Wobbly. Do it. Okej. Två. Hur stor bit tar du? Nej men. Ett. Nej. Men redig tugga tar mig. Okej. Ett. Två. Tre. Jag vet inte. Jag vet inte hur jag reagerar. Alltså var ju inte vidrigt. Det är typ som en... Alltså det här yttre hyllet, det är ju typ svamp, som en svamp och inuti är som en mjuk kaka typ. Du har ju mer kött och vanilj i mitten. Jaha. Ja men alltså. Det är som stänker. Men se, alltså tycker ni inte att det här är så äckligt ut och vet inte jag vad? Alltså, vad är det här liksom? Ett hudlager. Ja det ser ju riktigt äckligt ut, men det var inte så jävla äckligt. Nej, det var inte gott alls. Det var inte gott liksom. Det är inte så att jag kommer sätta i mig den här. Nej. Det var absolut inte så äckligt som jag väntade mig. Nej, jag trodde det skulle vara. Och jag trodde det skulle vara mer av det svampiga. Den här får tre mig. Han var två mig alltså. Den var inte äcklig, men kan du lägga bort den? Någonting. Lägga. Det var allt godis.
Vad var bäst då? Va? Vad var bäst? Mm. De här? Nej. Nej. Men jag tycker de här Sweet Tartsen var bäst. De här. Första. Kanske donutsen. Fast ja, de var torra. Donutsen. De smakade ju inte i det. Ja, de där var, kulorna var värst. Ja. Och de här conesen. Ja, conesen. För det var, jag blev så lurad på hur jag tänkte att det skulle vara. Men ni gillade den här brownie. Brownie var helt okej. Okay. Lite smaklös. Mm. Men alltså, jag hade ju inte köpt hem något av det här. Nej. Någonsin. Ever. Men, ja, men det var kul. Roligt var det. Ja, vad kul. Så att, jag hade mer. Mm. Vi får göra en part 2 med signen av Flevon. Så att tumma upp videon om ni tyckte att det var kul att Signe var med. Thanks for being a good sport. And that's it for this video. I hope you liked it. And until I make another one, you guys take care. Peace out.